Gud vad gött. Men jag är faktiskt inte sugen på att åka utomlands på sommaren. Men alltså, jag har aldrig varit i Italien. Nej, inte jag heller. Det är lite pinsamt. Jag tror mycket att det är en sån semester som vi har själva. Fräscha råvaror direkt från gårdarna. Jag tror ändå på landet i sommar. Allt finns på landet. Nej, inte kokosnötter.